V75 lopp den senaste tiden, men nu fick hon ta en seger. Och var det någon som var världens seger idag, så kanske det var Carrie Cash. Ja, hon är alltid värd segre, men hon har en tendens att trassla till sig ibland, och nu var det så lugnt i början och så tänkte jag måste fram och låsa loppet. Så jag hade stor respekt för Ljusets häst, men nu var det perfekt för hennes del att lunka på bra tempo sista varvet. Ja, kändes det som ett givet val att göra och köra fram? Ja, annars hade väl han gått och då hade jag förlorat på det, så det var bäst att gå först. Hur var känslan i sista sväng när du hade lite grepp på Björn, såg det ut från sidan i alla fall? Ja, det kändes bra hela tiden, och hon är en häst med hög kapacitet, och när hon funkar så vill hon visa upp sig på det här viset. Och ny i sin klass på V75, är det tanken framöver, eller har du kollat in en bra storlopp åt henne? Jag hoppas väl att vi ska kunna hitta lite storlopp. Det skrivs ut lite få storlopp i de här klasserna över 500 000. Och diamantstod står ju helt fel in i. Det är ju samma propp hela året runt. Så att vi hoppas att de hittar på några nya roliga proppar på V75 för storna, så kanske de kan passa in. Får hem och kolla. Grattis. Tack så mycket.